farsa. Tusenvis play games här. Vi i förra avsnittet kom vi till den här platsen. Upptäcktsvärd. Det händer väldigt mystiska saker också. Men seriöst, om vi såg du någon? Ja, jag vet inte. Vi får alla se vad som händer. Det känns seriöst helt sjukt om du skulle gjort det. Jag tror seriöst inte det. Men det var nog någon slags blad eller någonting. Men vi måste väl se. Ja. Men ja, idag så, eller de två följande avsnitten minst, så tänker vi utforska den här grottan. Och jag ska börja med att bygga en sån här låda där vi lägger allting som vi får. Låter det bra? Låter utmärkt. Den ligger här uppe. Sen ska jag... Den lådan som ligger bredvid workbenchen är den låda som är, om man säger typ min. My own. My precious. Och den andra är min, eller? Yep. Gott. Jag tar lägger in skit som jag inte behöver. Mat behöver jag, fast jag har redan mat. Men vad sa du vi skulle göra i detta avsnitt? Vi ska gå ner i den här grottan som du ser där. Kår kan vara bra. Då lägger vi in sånt där. Okej. Okay. Kommer du? Ja. Yeah. Jag ska bara ta ladda ner pinnarna. Varför gjorde du det? Så, nu går vi. Vart är vi på väg? Down that cave. Alright. Alright. Och där var den slut. Var den? Okej, vi ska ta och gå ut och leta efter en annan grotta. Men jag hittar iron. Jag hittar massor av kol. Vi borde försöka göra en, vad heter det, sån här enchantment table snart. För att min level är ganska vacker. Reglar varje gång jag ser på den. Så där. Fick lite kol. Så du hittade seriöst bara... Vad sa du? Du missade lite kol här. Men vad sjutton ska vi göra i det här avsnittet då? Om det bara var asliten grotta. Hej. Du kan gå upp den här vägen. Jag bygger en liten genväg. Usch. Checkpoint. Vi får lägga ut och hitta en annan grotta. Ja. Annan grotta. Det här stället känns lite spooky. Just det där med granarna där borta. Men just, det var väl här typ du såg någon person. Du såg en person eller? Trodde. Nej, jag såg bara ett namn. Eller om det nu var ett namn, det kanske var granar. Ja, om man kollar snabbt så här så ser man ditt namn. Och då kanske man tror att det är någon annans namn. Det blir natt nu. Det där. Men vi klarar väl det. Jag vet, vi kanske ska hitta får och skaffa. Ja, det vore nog bra.
Blir det då kanske vi borde ha en cheer. Jag har ingen aning vart norr och söder är. Då kanske vi borde ha en cheer. Ja. Okej, okay, det här stället är definitivt creepy. Det är asmörkt här. Det här är bara skymningen. Ja, jag tror att vi borde sticka tillbaka. Nej, det är kul att vara ute här. Det är läskigt. Vad kan hända? Säger att det var vi på servern. Så inget borde jag kan hända. Are you a man or a mouse? Mäh. Jag försöker följa John. Ska vi gå över till reset? Eller vänta lite, var det därifrån vi kom? Ja, vi åkte runt det där hörnet, men vi kan gå över och kolla. Nej, jag tycker vi kollar månen. Nice, det är månförmörkelse typ. Ska vi försöka sticka hem eller? Nej, jag tänkte att vi går ditåt. Vänta, jag försöker komma till dig. Mot vårt hus, men fortsätter liksom beyond. Ja. Har du svärd i handen? Kolla ifall det är en ö, eller ifall det är land. Mm. Klart, allt är ju en ö, för det heter Eldar Island. Eller, det finns många öar. Ja. Det är ett ösystem. Ett ökänt system. Jag funderar på, vi borde wow, kolla den där creeper-armén, typ 4 stycken creepers. Akta! Ja, jag använder den som ett vapen. Ja, det förstår jag hela tiden. Oh yeah, teamwork. Jag fick ett Skype-meddelande. Från vem? Tack för den, du skadade du halva mitt liv. Från vem fick man ett Skype-meddelande? Jag fick det från Simon. Gå in för ändra online mode, tror va? Ja, nej. Fattar inte. Så vi går till den där lövskogen. Men vi behöver inte simma, vi kan gå runt här. Ja, och så kan vi gå förbi spindlarna. Ja, men spindlar i Minecraft är inte så läskigt. Nej. De rör sig inte. Jo, i början när du körde Minecraft så var de ashemska. Spindlar, fast de är definitivt det värsta monstret. Oh yeah. Kom nu. Där. Man vill inte förlora dig i de här mörka gränderna. Men om ni inte redan sett det så har jag lagt upp några World of Tanks videos. När ni ser det här. Det är många som du har lagt upp, för det här är ganska sent avsnitt. Ja. Och det här kommer troligtvis ha lagt ut när en uppdatering till Minecraft kommer en ny. Det kanske till och med kommer ha lagt ut när Assassin's Creed 3 har kommit. Ja, man vet inte riktigt. Kanske. Vi lägger upp Minecraft-videorna ganska snabbt ändå, så att man har ingen större aning. Vi bara slaktar den här. Får som man. Får. Wow. Här har vi någonting att utforska. Kanske inte i det här avsnittet. Nej. Hur lång tid har vi spelat in? Jag vet inte. Vi tar avsnittet när solen går upp. Eller så avslutar vi nu och kommer tillbaka när vi utforskar. Nej, det är en grupp så vi kan överleva lite till. Jag måste äta mat för jag är hungrig i magen. Okej, då utforskar vi.
Det är roligt. Själv ser jag så här för att komma ner. Aj. Nu har jag ult i en säng. Wow! Du kom lite för nära, vännen. Haha, vänta. Dödade jag dig? Nej, tyvärr. Haha, ägd. Har du ult till en säng? Mm. Jag kommer ner till dig snart. Vänta lite på mig. Så, vad vill alla skelett mig? Det enda jag vill är att skaffa mig en fru som gillar mig för den jag är. Inte någon som är benig och har en rumpa gjord av skelett. För de inte kan ha i knät. Eller någon annanstans. Vi kan... Det som att det inte sa det. Tobbe, finns det lite grottor och sånt här? Fast inga skitsaker alls. Alltså, jag heter lite det. Iron. Ja, det är ju inte dåligt. Sen måste vi också komma på från vilket håll vi kom. Du håller kompassen på dig. Den riktar ju mot vårt hus. Fast solen går ner. Jag vet ungefär vi kan hitta hem. Vi kom typ. Men alltså, varför vill alla skelett ha någonting med mig? Skit! Tobias, jag håller på att dö. Rädda mig. Jag litar på att du klarar dig. Tack för den. Så där kan man stanna här lite och... Jag kommer att försvara dig. Jag gömde in mig i ett rum. Tack. Jag hoppar, det är världens största hopp på tog nästan. Coolt. Du kan komma ut bara så rätt. Jag har bara 3 hjärtan. Jag har också bara 3. Nu har jag 3,5. Jag har 4. Ursäkta mig. Ska vi ta och gå hem eller? Jag vill utforska det här lite mer. Det var coolt. Finns det något där nere? Ja, men jag tror vi avslutar avsnittet nu. Ja. Och så fortsätter vi utforska nästa. Ja. Tack så mycket för att ni kollade. Och som sagt. Ja, men det är väl så, Tobias. Ja, att... Grisa flyger inte! Barkshop!